är den enda ursprungliga källan i detta universum. Mörker verkar utifrån en lägre typ av dimensionell verklighet, som ljusets motståndare, som är sin egen källa, som kämpar emot ljus och som behöver förtryckas och bekämpas för att ljuset ska vinna kampen, så att säga. Den här illusionen av dualitet serverar sitt syfte i den form att det skapar ett väldigt specifikt klimat och typ av verklighet för universum och perspektiv att lära sig igenom. Men det är inte den ultimata sanningen ovanpå alla lager av sanning, så att säga. Sanningen är att mörker inte är någonting annat än brist på ljus. Vi skulle kunna säga att medvetande i sig själv är ljus i olika grader. Det här betyder att vi, allt som existerar, är ljus, kärlek, sanning och vad man nu vill kalla det, på en fundamental nivå. Men vi visste att för att förstå den källan och den naturen så behöver vi förstå vad vi inte är. Vi behöver förstå kontrasten av det. Så universum, vi, allt som existerar, skapar illusionen av vad det inte är inom sig själv. Så vi, universellt medvetande, partiklar, atomer, vibrerande energi eller vad vi nu vill kalla det, tillåter oss själva att ta formen som mänskliga perspektiv och därmed socialiseras in i det mänskliga samhället som vi visste skulle visa oss kontrasten av det vi är och som vi visste skulle ta oss långt in i illusionen av det vi inte är, långt in i illusionen av mörker, negativitet, brist och rädsla. Så vi föds in i ett samhälle som präglas av mycket kontrast. Det mänskliga samhället är ett samhälle där mycket negativitet, brist, mörker och rädsla äger rum. Och när vi så att säga blir till formen av subjektiva mänskliga perspektiv så börjar vår överlevnad bli beroende av att vi anpassar oss efter samhällets sociala regler och normer. För om vi inte anpassar oss efter samhället så blir vi utanför det. Vi blir inte accepterade av det och vi blir inte älskade. Så vårt behov av kärlek blir drivkraften för att vi börjar klä ut oss till illusionen av det vi inte är. Vi börjar adoptera tankemönster, vissa som är positiva och gynnar oss, men andra som är negativa och som är till kontrasten av den ursprungliga källan vi är. Vi lär oss tänka tankar som: jag är dålig, jag är ful, jag är ensam, jag förtjänar inte kärlek, jag är värdelös, det är inte möjligt för mig att uppnå mina viljor och drömmar och så vidare. Alla de här tankarna är tankar som känns negativa för oss på ett emotionellt plan, men det är fortfarande en illusion. För från ett högre perspektiv så är det inte möjligt att vara värdelös, att vara ensam, att inte förtjäna kärlek och så vidare och så vidare. För vi bokstavligen är universum och vi är inte separat från universum och allt är ett. Så alla de här negativa tankarna är bara illusion, det är inte sanning. Vi lär oss att endast vissa av de aspekter som är vi kommer leda till kärlek och acceptans av vår omgivning. Och vi lär oss också att endast vissa känslor är okej att uttrycka och känna. Och andra känslor är inte okej att uttrycka och känna. Så vi lär oss att för att kunna bli älskade och accepterade av vår omgivning så behöver vi förtrycka och förneka och ignorera de känslorna som är en naturlig del av oss som vi lärt oss inte är okej och acceptabla. Så vi förtrycker en massa känslor istället för att gå igenom dem och därmed röra oss ur dem. Så vi växer upp till människor som har en hel del massa förtryckta känslor och förtryckt smärta i våra undermedvetna emotionella kroppar. Man skulle också kunna sammanfatta de här förtryckta känslorna och smärta som trauma som är fast inom oss. Och för att bli älskade och accepterade av vår omgivning och för att kunna hålla oss i linje med samhällets modell
så behöver vi börja prioritera bort våra interna kompasser. Med andra ord, vi behöver sluta lyssna på våra inre känslosystem. Så vi börjar koppla bort oss själva och komma ur kontakt med våra känslosystem. Vi börjar ta handlingar, tvinga oss själva att gå i riktningen av det som egentligen känns negativt för oss. Det som egentligen är ur linje med våra inre GPSer, så att säga. Vi behöver börja ignorera de vägledare som är menade att hålla oss i linje med lycka och hälsa. Och så vidare och så vidare. Det här är några saker som händer när vi socialiseras in i det här samhället. Och för er som är medvetna om attraktionslagen skulle hålla med mig om att allt som är en person, bland annat våra känslor och tankar, är vibrerande frekvenser som reflekterar liknande vibrerande frekvenser i form av externa verkligheter. Så vilka frekvenser vi än vibrerar i speglas exakt och opartiskt i våra externa verkligheter. Det här betyder att även de negativa tankemönster och förtryckta negativa känslor och trauma som existerar inom oss kommer att spegla verkligheter som vibrerar i liknande låga frekvenser. Och det här är så vi då upplever så kallade negativa upplevelser i våra verkligheter. Så om vi vill uppleva mer positiva verkligheter så behöver vi skifta och resolvera de frekvenser inom oss som just nu reflekterar verkligheter vi inte vill uppleva. Det är också dessa negativa eller låga frekvenser inom oss som driver oss till att ta negativa handlingar. Från en lägre nivå så kan mycket av det som händer i världen, speciellt idag, verka totalt fruktansvärt. Och det är det, och vi måste få känna så och ha drivkraften till att vilja förändra saker och ting. Men från ett högre perspektiv så är ingenting av det här ett misstag eller en slump. Allt är som det ska. Vi är här för att utforska och lära oss om oss själva genom kontrast. Och vi existerar som ett universum som är totalt baserat på fri vilja. Så det finns ett högre syfte, skulle man kunna säga, för varför allting utspelar sig. Och det högre syftet är att universum ska kunna expandera, utforska sig själv och lära sig om sig själv genom kontraster och dynamiker och genom verkligheter och subjektiva perspektiv. Men vi har kommit till en tid där många av oss människor är redo för och håller på i extremt hög fart att höja oss till en annan typ av verklighet. En verklighet som innehåller mer sanning och mindre illusion, skulle man kunna säga. Helt enkelt en högre nivå av medvetenhet och medvetande. Vi låser upp nya rum av våra medvetanden, kan man säga. Och för att kunna transformera sig själv till en person som upplever mer sanning och mindre illusion så behöver vi skala bort de lager av oss själva som är av illusion. Med andra ord, vi behöver skifta negativa tankemönster och sanningar och vi behöver resolvera negativa känslor som just nu är fast inom oss. Så låt oss säga att medvetandet eller partiklarna eller den vibrerande energin som just nu tar sig formen som det vi kallar för ditt namn är en ström av vatten. Det här är du. Det här är din sanning, din autenticitet, din lycka, din hälsa, dina genuina viljor och så vidare. De här stenarna och träbitarna representerar allt som är kontrasten till det du är. Det vill säga alla dina negativa tankemönster och trauma eller förtryckt smärta som du börjat präglats av när du socialiserades in i samhället. Det är inget annat än blockeringar som hindrar din ström av medvetande att strömma igenom, så att säga. Blockeringarna är kontrasten eller motsatsen till din natur, så att du ska kunna förstå din natur. Och desto mer du skiftar och resolverar dessa blockeringar, desto klarare kan din ström av sanning, autenticitet, lycka och hälsa strömma igenom och desto mer kommer du att vara i kontakt med din ström. Vi skulle kunna zooma in lite. Låt oss säga att den här strömmen av vatten är en specifik vilja hos dig.
Det är viljan att manifestera ett harmoniskt förhållande, säger vi. Men det finns en massa blockeringar här i form av negativa tankemönster och förtryckta negativa känslor och trauma som står i vägen mellan dig och din vilja. Det enda som hindrar det här förhållandet från att manifesteras i ditt liv är alla blockeringar som är av kontrasten eller motsatsen till ett harmoniskt förhållande. Så om du då vill manifestera ett harmoniskt förhållande så är det du behöver göra att identifiera vad inom dig som blockerar detta och sedan skifta och resolvera det. När vi skiftar negativa tankemönster till positiva tankemönster och resolverar trauma och förtryckta negativa känslor så upplöses de frekvenser som attraherar motsatsen till det vi vill. Desto mer vi skalar bort illusionerna och allt det som inte är sanning inom oss, desto mer blir vi fria att leva utifrån lycka och hälsa och autenticitet. Ju mer vi rensar ut alla blockeringar, desto klarare kommer vi att se vad vi vill och vad vi är här för att göra. Ju mer vi klär av oss utklädnaden av alla falska lager, desto mer kommer vi att attrahera externa verkligheter som reflekterar sanningen av oss, vilket skulle kunna beskrivas som kärlek. Vi tror att vi behöver bli någonting mer än det vi redan är och addera någonting till oss själva för att finna oss själva. Men det enda vi behöver göra är att sudda bort illusionerna. Och där bakom så står vi. Det här är anledningen till varför shadow work, eller vad man vill kalla det, är så extremt viktigt och varför jag hela tiden pratar om att dyka ner i och resolvera förtryckt smärta. Många av oss äntrar den här, låt oss för enkelhetens skull kalla det spirituella eller metafysiska världen. Och en helt ny värld av nya möjligheter öppnas för oss. Ingenting är som vi trodde att det var. Vi inser att vi bokstavligen är allt i universum och att vi inte är separat från någonting annat i universum. Vi inser att allt är baserat på fri vilja. Vi inser att vi skapar allting, våra verkligheter, genom vårt fokus och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Så vi börjar experimentera med att skifta tankemönster till mer positiva sådana. Vi experimenterar med att börja följa våra positiva känslor och att börja skapa och manifestera de verkligheter vi vill uppleva. Att skifta sitt medvetna fokus och sina medvetna tankar till mer positiva sådana och att börja ta handlingar som känns positiva är ju skitbra. Det är en del av det hela. Men vi glömmer ofta, eller kanske inte riktigt vill komma ihåg, att vi också har en undermedveten del av oss. Så det är inte bara det att vi behöver skifta vårt medvetna fokus, det är också det att vi behöver skifta vårt undermedvetna fokus. Och att skifta sitt undermedvetna fokus ser ut som att dyka ner i, resolvera och släppa ut förtryckta känslor och förtryckt smärta. När vi glömmer eller ignorerar våra undermedvetna fokus så kommer vi oundvikligt springa in i en vägg at some point. Den här väggen berättar för oss att det spelar ingen roll hur positivt vi tänker eller hur mycket vi bara fokuserar på det positiva eller hur mycket vi följer våra positiva känslor. De känslor och den smärtan som är förtryckt inom oss kommer att stanna där tills vi möter det. Tills vi omfamnar det, tills vi skiner vårt ljus på det, tills vi älskar det, tills vi dyker ner i det, tills vi resolverar det och så vidare. Tills vi slutar göra motstånd till det och istället låter det att röra sig igenom oss. Och för att använda ännu en metafor. För att kunna simma från botten av oss själva upp till ytan där vi ser solljus och kan andas. Så behöver vi först dyka ner till botten, lossa på ankaret som håller oss fast för att sen kunna simma fritt. Om vi försöker simma uppåt med ankaret fortfarande fast i våra fötter så kommer vi ingen vart. Det här är ofta någonting som vi inte vill höra. Vi vill ofta bara se det bekväma, vi vill ofta bara se det positiva. Vi vill inte möta sanningen som den är just nu för att den är obekväm. Vi är bundna av rädsla och vi vill kunna bara ta ett piller eller en quick fix för att lösa problemet istället för att möta vår smärta
och omfamna den. Det finns ingen väg runt den. Vi måste ta oss igenom den. Vi måste dyka ner i smutset för att den ska kunna renas. Det här med att skifta medvetet och undermedvetet fokus och att utforska sig själv och rena sig själv är ju en livslång process som inte har något slut. När vi avslutar ett kapitel så börjar alltid ett annat. Det är så expansion och evolution fungerar. Så ta saker i din takt. Ta alltid nästa naturliga steg som alltid väntar på dig framför dina fötter. Så vårt jobb för att komma mer i linje med och mer i kontakt med vår autentiska natur så att säga är inte bara att figurera ut vad det är, utan det är framför allt att identifiera och rensa bort det som blockerar oss från det vi är. Och så kommer vi att stå där bakom i all vår glans.